Foto Christian ÖRNDERGPILDBYR och NFOTBOLL 10 mars 2018 klockan 14.53 MALMÖSTOCKHOLM. Det var hårt på gränsen till FUT flera gånger. Till slut gick Malmö FF segrande ur det tuffa och hetsiga stormötet med IFK Göteborg och är vidare till semi i Svenska Cupen. Sebastian Eriksson borde blivit varnad vid den första tacklingen. Då hade han varit utvisad senare, säger MFF-tränaren Magnus Persson. När kvartsfinalerna i Svenska Cupen var lottade stod det klart att Malmö FF skulle ställas mot IFK Göteborg på Malmö IP. Extra speciellt för Sören Wik som lämnade blåvitt för den skånska klubben inför säsongen. Han fick också till slut fira segern med sitt nya lag. Det är en ganska solklar seger, även om den är ganska smal med 1-0 i mål, säger tränaren Magnus Persson efteråt. Jag är riktigt nöjd med vår första halvlek, då hade vi bra tempo och variation i vårt spel, totalt sett vinner vi välförtjänt. Nielsen målskytt som väntat var det den regerande ligamästaren som tog kommandot från start. Eksson Binaku levererade ett inlägg i boxen som lagkaptenen Markus Rosenberg nickade strax utanför, mittbacken Lasse Nielsen missade däremot inte en stund senare. Dansken smög omarkerat fram i blåvitt straffområde vid en Malmöhörna och nickade distinkt in 1-0 bakom en skymd Pontus Dahlberg. Även Riks fick ett ypperligt läge i den första halvleken på ett distansskott som Dahlberg tvingades tippa över ribban. Matchen var som väntat hetsig, fysisk och nervig, både på planen och läktarna. Det smällde på bra tidigt och domaren Glenn Nyberg tillät ett fysiskt spel. Före detta IFK Göteborg-spelaren Sören Riks fick ta emot ett par rejäla smällar, bland annat från förre lagkamraten Sebastian Eriksson. I första halvlek så borde några IFK Göteborg-spelare haft varningar tidigt, där lade domaren ribban högt. Den första Sebastian Eriksson-tacklingen ska vara gult kort och då hade han varit utvisad i andra halvlek. Det är så han spelar på gränsen, och det vet vi om, säger Magnus Persson. Sedan jämnade det ut sig mellan lagen, men i början blev det för mycket mot oss. Försvaret av Rosenberg Sebastian Eriksson säger efter matchen om Persson kommentarer: jag tycker det var en bra nivå, hög allsvensk nivå. Om Persson säger så mig så kan han ju kolla på vad hans egna spelare håller på med hela tiden. Markus Rosenberg springer ju och gör som han vill, säger IFK Göteborgs lagkapten. Sebastian Erikssons fysiska spelstil försvarades dock från oväntat håll. Domaren gjorde en riktigt bra match, även om det blev många smällar. Jag har inget emot Sebastian Eriksson, han brinner för sitt lag, jag gillar sådana typer. Jag gnäller inte när det är ett givande och tagande åt båda hållen, säger Markus Rosenberg. Det blev som mest nerv i matchen först när Tobias Hussein byttes in istället för Elias Mar Omarsson i den 66:e minuten. Vid ett tillfälle i slutskedet kom anfallaren helt fri med Johan Dahlin, men MFF-målvakten räddade. Hetsk stämning på planen i slutskedet av bataljen hade även Amina Fanendust med lagkaptenen i MFF. Jag låg ner och fick en spark. Då markerade jag och gav honom, han Rosengren, punkt vad heter han, Rosenberg, det var dumt av mig att ta varningen. Sedan skrattade vi med varandra efteråt, säger Affane. Malmö FF är därmed klart för semifinal mot vinnaren mellan Östersund och Gais. Det skulle vara skönt att åka till Östersund, få en seger där och sätta dem på plats, säger Sören Riks. Men chansen är nog bättre mot Gais, så då får jag hoppas på dem. Det är tufft att spela mot Östersund där uppe. Hörde du vad IFK Göteborgs fansen skrek till dig? Jag hörde att de skrek åt mig, men inte vad de sa, säger Riks. Det här var en match där det blev mer krig än finlir ute på planen. Vi kom inte riktigt upp i på den nivån där vi kan vara, säger dansken. 1-2, foto Andreas Hillegren, TTTTNUHETSBIRN, spelschema Allsvenskan 2018 00, 2010 mars 2018 klockan 14.53.